Hej, jag heter Nova, jag är 8 år. Här på brandstationen jobbar en som heter Jem som jag känner. Och idag ska jag gå in på brandstationen och se hur det ser ut där inne. Och ni får följa med. Så. Hej Nova! Vad kul du kom. Det var jätteroligt. Vad håller du på med? Detta är en andningsapparat som jag påstår när det brinner. Så att vi inte ska andas in röken. Så måste vi kontrollera så att allting fungerar. Så man har den masken så för huvudet. Så har man den där inne och sen har en liten knapp där inne som man kan prata med varandra. En hörlur och där. Så får man inte någon rök i sig. Så kontrollerar vi alltid de här grejerna. Vad smart. Och så sätter man på den som en ryggsäck. Ska jag visa dig? Ja. Men då har jag givetvis en brandoverall på mig. Eller? Och sen hänger man den så runt halsen. Och sen knäpper man på den där. Där. Hör du mig? Ingenting. Men du hör ju inte mig när jag har masken på mig. Så det är därför man har den telefonen där inne i masken. Aha. Vad gör en brandman egentligen? Vi gör egentligen jättemycket grejer. När olyckan är framme. Om det har rasat någonting, en byggnad kanske, eller någon håller på att drunkna. Man kör och krockar med bilen, eller om det brinner hemma sen. Så kan man larma det oss via SOS 112. Och sen kommer SOS och skickar det larmet till oss. Så kör vi ut till den olyckan vi är larmade till. Om det nu är en drunkning så klarar vi oss att dykgrejer. Brinner så klarar vi oss att brandgrejer. Om det till exempel brinner så får vi larm. Hit här och så berättar de vilken adress det är, vilken våning och vem det är till det brinner oss. Och sen har vi våra kläder upphängda där borta så vi vill prova dem. Ja! Här är mina grejer. Så har jag förberett och stoppat i byxorna i stövlarna så jag bara kan hoppa i dem. Och så har man en jacka här. Vill du prova den? Ja! Den kommer passa dig perfekt. Ja. Den är redan väldigt, väldigt stor. Den är jättestor, ja. Så alla har ju sina egna overaller. Oj, gud vad tungt. Än det. Vill du prova hjälmen också? Inte hjälmen, oj. Och sen, kom ihåg den jag visade dig från början, den apparaten man får på. Tar man på den sen sidan om så sätter man på sig masken. Och sen tar man på sig hjälmen och så knäpper man alltihopa och så handskar har man och. Så att man är helt tät. Sen så hoppar man in i branden. Så handskarna har man det för att inte bränna sig med händerna och så. Ja. Det är nästan som en sån grillvant. Ja. Inte riktigt, men de är ju typ. Rätt tjocka. Den passar jättebra. Lite stor. Lite stor, ja. Vi har 90 sekunder på oss från vi får ett larm när det brinner någonstans. Och 90 sekunder går ganska snabbt. Så snabbt på med grejerna, så när vi har alla grejerna på oss, så in i brandbilen och sen snabbt iväg. Så det är 1,5 minut. Du kan testa det en morgon när du vaknar, när klockan ringer. Och så, när den, så häng dina kläder så på stolen. Och när klockan ringer ska du snabbt på med kläderna, springa ut och hålla i dörren så. På 1,5 minut, 90 sekunder. Oj, så om du kan klara det kommer bli jobbigt. Ja. Vad är det för lampor där uppe? På brandbilen? Det är både gula lampor, vita lampor och blåa lampor. Så vi ska, när vi har en olycka så ska andra kunna se tydligt att vi är på plats. Och vi varnar dem med de ljuserna. Vill du se hur man sätter igång dem? Ja! Ja, kom! Gör det hållet. Kan du hoppa in där? Oj, häftigt. Vi har en massa knappar, jättemycket information som man kan få när man kör bilen. Mm. Så på den där lilla kan man se liksom hur mycket vatten man har i bilen, brandbilen. Så alla de här knapparna här kan man välja lite olika saker. Så om du trycker på den knappen där så blinkar de med blått ljus. Och om du trycker på den knappen där, ska vi säga, ju den knappen där, så blir det gult ljus. Så där. Så nu borde man ju se när vi är framme vid en olycka,
så gör vi ju detta för att synas. Så att inte vi också kommer till skada. Mm-hmm. Och sen har man en knapp, så man trycker på en knapp när man ska ha blåljus. Och sen en annan knapp när man ska ha tutorna. Och tutorna använder vi bara för att påkalla friväg, heter det. Så att alla ska akta sig. Ja. Så vi kommer snabbt dit till olyckan. Mm-hmm. För om det är någon som är kvar i olyckan som är skadad, eller till och med en brand hemma hos sig, så vill vi ha ut dem där så fort som möjligt. För det räcker att man andas in den brandröken bara ett par andetag, så mår du jättedåligt. Och man kan bli väldigt skadad av det. Så därför vill vi komma dit så fort vi bara kan. Jaha. Så det är därför vi har blåljus och tutor. Så det är ingen sån discobil. Nej. För att komma dit där så kul ut på vägen. Vad är detta för något? Här, det är här vi får ut allt vatten. Och i den bilen är det ju massor med vatten. Men i ett spel har jag sett att det är något akvarium med massa fiskar i. Fast är det här också? I brandbilen? Mm. Nästan. Bakom de väggarna är det ju, ja, det är ett stort akvarium, men vi har inga fiskar i. Men man ser ju inte det akvariet, men det är sant. Det är 2000 liter vatten. Så det är ett stort akvarium vi har. Om vi har tagit på oss kläderna, sprungit till bilen och sen har vi kört med blåljus och tutor, det jag visade innan. Och så kommit fram till rätt adress där det brinner. Sen har vi den slangen här. Så tar man ut den här och sen rullar man ut hela den slangen så. Oj! Så den kommer att bli utrullad och sen kopplar man in den slangen här bak i bilen. Men hur ska man kunna hålla koll på vilket rör som man kan ska koppla in det? Ja, för det är någonting man lär sig, att det är de här det är här man kopplar in sig. Så det lär man sig ganska snabbt. Så är det olika storlek och olika sådana grejer? Mm, det finns olika storlekar på slangar. Vill du prova att spruta lite vatten? Ja, den kanske kommer att börja spruta sist med. Det kommer att... Den kommer att ställa sig upp och... Den kommer bli tjock sen, typ så. Oj! Så nu har vi kopplat den i där bak på bilen som jag visar. Tänk så att bara spruta man så bara trillar man nästan. Det är jättehög kraft i den. Är det? Du får själv prova. Du får göra det först. Så man håller den så. Håller slangen så under armen. Mm. Och sen när man drar tillbaka detta här. Oj, så, men gud, gör man lite försiktigt hålla. Bara. Ska du prova? Kör till. Så och så håller du med den handen på handtaget så som en picadolla. Där. Och så lite försiktigt. Sen kan, man vrida dig där under tiden du sprutar. Sådär. Gud. Så som en påfågel. Vet du vad vi har det till? Nej. Det är för att skydda sig om det skulle vara jättevarmt. Så sätter man på en sån... Det blir som ett skydd och sen kan vi gå in i branden. Vad gör man när det börjar brinna hemma? Ibland är du hemma hos mig, eller hur? Då har jag brandvarnare. Jag har en brandfilt. Och den har vi där våra skor ju. Mm. Och så har vi en brandsläck också. Eller vi har faktiskt tre stycken av dem. Har vi. Och vi har rätt många sådana också. Brandvarnare. För just brandvarnarna, om du skulle uppta en brand på natten, fastän vi har både filten och släckan, så kommer vi inte vakna om vi inte har den här. Så den här luktar så, och det brinner, så börjar den pipa. Så pipar den jättehögt. Så vi hör att den börjar pipa. Och sen kan man med hjälp av den här släckaren, pulversläckaren, eller filten, släcka branden. Och den är även bra att släcka om den ska börja brinna på spisen. Men det bästa är om en vuxen gör det. Och så använder man sig av lock. Så man kväver branden. Och denna här, den bör man ju egentligen känna efter. För den är rätt tung. Och man ska bära det i det handtaget där. Och bär man det. Den där trycker man av. Så att det sprutar ut massa pulver. Men då måste man dra ut den här ringen först. Så när man drar ut den ringen där så håller man i flaskan. Och sen drar man. Och sen kan man hålla det handtaget. Så kan man gå bort där det brinner. Så trycker man det handtaget så. Så släcker man branden. Mm-hmm. Denna filten där, då drar man i de här tåtarna. Så drar man ut den. Och när man drar ut den här så kommer det en sån jättefilt.
Och det är egentligen samma sak, så när man lägger på den i filtern när den brinner. Oj, vad stor den blev. Så tar man bort luften i branden, så släcker man den. Så den är jättebra hemma. Så när du besöker någon, så kan du fråga, har ni brandvarnare? Eller släckare? Eller en filt? Jag börjar bli väldigt hungrig. Ska vi åka hem och äta då? Kan jag göra det? Men det gör vi. Kom. Åh, hej! Hej då, brandbilen! Hej då!